Idag hörni är det dags för en väldigt, väldigt speciell episod av Minecraft här på Kamraternas Realmvärld. Vi ska nämligen äntligen ta och besegra Enderdraken. Så efter 14 videos så är det äntligen dags. Och jag vet att det kommer lite plötsligt så här att gå från att bygga den här berg- och dalbanan som också nu är färdig till att plötsligt gå och besegra Enderdraken. Jag vet. Anledningen är att vi inte har hittat tid att spela tillsammans och vi har varit redo ett ganska bra tag nu att besegra draken. Men idag har vi tid och då ska vi äntligen ta och göra det. Men innan vi gör det ska vi såklart sätta ett namn på vänskapsväggen. Okej, då har vi Gamer Jalle, Mikaela, Oofboy och Time Squad 1, 2, 3. Och ni kanske märkte att jag lutar till block, för är så att det här är en speciell video så tar vi och lägger till 4 extra namn. Och då har vi Frans Spelar, Diamant Ella, Hugo P Gaming och Ski Mask. Tack så mycket för allt svårt, hörni. Vill ni själva ha chans att vara med här på väggen, är det bara att lämna en kommentar nedanför med det namn ni vill ha med i nästa video, så har ni chans att komma med då. Men nu ska vi gå till Olof och Ambo och ta oss till The End och se om vi kan besegra draken. Vänta, vad har hänt här? Kolla på det här nu. Ja. Kolla nu. Det är just det, min dörr. Ja, man snurrar på den här. Oj, nu kan jag köra den. Nej, du ska ställa den framför dig. Vad ställer du? Ja, det är en scanner. Ja, okej. Men det går att snurra också, verkar det som. Nej. Nej, det är bara att du är nära. Ja, nej, men vänta. Kan jag öppna bara åt dig? Rör inte. Vänta, kolla. Så det funkar visst. Det var bara att vända på den. Vänta. Men det är det att du står framför. Vänta. Jag lovar, jag vänder bara på den. Nå, vi väntar på att den stänger. Vänta, vad? Varför stängs den inte? Jag vet inte. Ja, nu har du pajat den. Oj. Vänta. Så det är så ögonscanner, gissar jag. Ja. Schysst. Nu har du gjort något här. Ja. Vad har du gjort nu? Oj, förlåt. Och det är mycket redstone här nere. Jag vill inte så här vara negativ, men det hade varit lite effektivt att bara ha en dörr. Men det funkar ju också. Jag hade ju en dörr innan, men det är lite coolare. Ja. Ja, man kan ju inte, man ska ju få effekten av att gå ner och så är det bara fullt med redstone. Ja. Det tar oss ut därifrån. Jag vet inte, jag sätter mig bara där. Alltså, jag har ju en feature som kan ge dig infinity en chat med om du vill. Åh, då ser vi och köpa. Jag borde ju skaffa infinity. Ja, men här borta kan du skaffa infinity. Han är speciell, han var väl jobbig att skaffa. Men gud! Vad är du här? Oj. Så. Och så. Och så. Den heter oändlig på svenska. Okej. Okay. Oändlig. Har vi någon anvil? Ja, här borta. Ja, där. Tack. Jag har 23 pilar nu. Så då har jag slag 2, kraft 4 och infinity. Men det var bra. Men då kan jag ge dig mina pilar, Ambo. Om du. Hur många har du? En och halv stack. Du kan ta de här också, jag vill inte ha de här. Jag orkar inte bära runt dem. Men va? Kom tillbaka. Nej, sluta. Jag vill inte ha dem. Jag ska få dem tillbaka. Nej, jag vill inte ha dem. Gå och byt med hans villagers. Det är nog. Men sluta, jag vill inte ha dem. Kom han på. Gud. Okej. Kan han ta dem? Han tog med en emerald till en spjutfighter. Vad heter de här? Trident. Ja. Sluta kasta emerald, jag vill inte ha dem. Ta dem. Nej, jag har jättemånga hemma. Ta dem. Jag har jättemånga hemma. Jag sover över hos Sambo. Också. Nej! Jo, vi ska sova över hos dig. Jag har tagit någons åsa, jag vet inte vem det är, så ni kan få den. Vilken då? Min åsa. Nej, men min dog, och sen tog jag någon annans. Jag tar den som är här i det här lilla hålet. Du kan ta den här. Okej. Rakt dit, ja. Okej, ja, då är det bara att börja färdas ditåt. Så. Respektis inte. Nej, okej, tur. Det jag brukar göra är att jag brukar bara släppa ut en, sen går jag typ jättelångt åt det hållet och hoppas på att den vänder sig. För det är typ det som är enklast för att hitta mitten. Och sen en extra för att hitta neråt, liksom. Ja. Ni måste liksom inte gå över bergen. Ja, jag är så här. Vad kallas det? När man åker gratis utan att man får det. Fri passagerare, ja. Jag plankar på hans vatten. Nej, typ vatten. Åh! Oh, plupp! Åh! Oh, det där var snyggt.
Vad mycket berg det är här. Så, de borde lägga till bullar i Minecraft. Ja, bullmamma. Jag kan bli en bullar. Jo, då är det så här rare items som jag kan få i en... Ja, vänta, du kan hoppa rakt ner. Åh, oh, nej, det var ingen bra idé. Nej, jag klarar mig. Jag bara kollar åt vattnet. Ja, vi hoppar ner i vattnet. Ja, ah, okej, okay, du kan gå där borta. Tänk vi klättrar på träden, eller kan vi det? Ja, det borde gå. Men kasta härifrån, vänta. Ja, men det går bra. Ser du? Ja, det fungerar också. Hardcore park. Nej, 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 vänta! Så, ja. Så kan vi kasta här igen. Ja, nu kör vi. Kom igen, åka. Snälla, gå bak. Nej! Åk fram. Nej! Spräck inte. Yes! Jag orkar inte springa ut i, liksom, vad kallas det här sedan? Alltså, jag kan inte svenska ord, jag lovar. Träsket, jag orkar inte gå ut i träsket. Oj, vad lite liv jag har. Lämna åsnen i det här hålet. Men åh. Stackar. Hejdå, åsnen, hejdå. Du lämnar inget viktigt i väskan, va? Du lämnar inget viktigt i dens väska liksom. Nej, jag lämnar ingenting. Ja, ah, nice. Ah. Tänk vad kul om man bara hade enderpearls och bara tepiga sig fram över allt där. Ja. Nej. Hur långt är det här? Ja, ah, det är så här ökenby också. Ja, och i en skog typ. Jag får att jag inte sett den här, för jag typ gick runt här omkring förut och letade efter djungel. Ah. Jag har aldrig varit här förut. Konstig by. Ja, ah, det ser cool ut. Och jag gillar så här leran och det. Det här... Nej men gud! En dead bush på dirt. Hörrni. Ja. Kolla. Nej men gud, stackar. Jag gjorde ingenting. Nå. Dog. Lilla bebiskanin. Jag tycker vi kastar igen nu. Okej, okay, ja. Okay, ja. Gå inte sönder. Nej! Oh. Har ni några fler? Ja. Ja. Så... Jag tror det finns en i två eller tre chanser att den har två ögon redan i sig. Okej. Okay. Så jag tror det är, det är lite tur om hur många som finns där. Sen finns det tur att alla redan är där, men jag tror den är en i miljoner. Så att... Här var det mycket, hörni. Ska jag slå bort det, eller? Nej! Du är nog den! Gräv ut honom. Ja, det är lugnt, jag är säker här under. Jaha, okej, okay, det var inget så här. Vad mycket. Jag trodde det var grav där. Nej. Hjälp, vänta, Olof, kan du gräva ut oss? Ja, tack. Ja. Cool gruva. Alltså, det är så tillfredsställande när man får massa sand och fäll, liksom. Nej! Ja! Det är bak! Ja! Ska bak. Så den är precis här emellan. Ja, någonstans här emellan. Okej, jag skulle gissa att den är typ precis över den här berget liksom. Ja, men typ. Vi ska börja äta. Oj, nu tog jag fram Lillipäs, vänta. Så. Oh, yes, vi är jättenära. Gå inte sönder. Yes! Tack. Okej, den borde vara typ precis här. Nej. Men det borde ju, ja, det borde vara här någonstans. Precis här typ. Jag tror typ här framme. Jag tänker vi hugger ner oss typ här. Jag tycker, yeah. Aha, är det stort brukar det vara egentligen? Det är ganska... Alltså jag spadar ni. Ja, ah, nice. Jag hade spadar men jag tog sönder den, så... Jag tog inte med mig någon, jag vågade. Jag hade två med mig. Men gick sönder. Oj! Oj! Ja, gräv försiktigt ner så vi inte hamnar i lava. Är du säker på att det här var en bra idé? Nej. Borde vi inte kasta en till? Eller hur många har du kvar egentligen? 11. Okej. Okay. Hur mycket behöver man högst eller minst eller önska? Eller 12 min om den är helt tom. Ah, okej. Okay. Vi får hoppas att det finns lite. Det brukar ju vara det. Okej, okay, har vi tillräckligt med rum för att se vart den åker? Ja, men om vi gräver ut lite mer åt det här hållet tycker jag vi borde kunna riskera en. Okej, okay, så där borde vara nog fett att kasta. Ja, yeah, okej, okay, nu ska vi se. Kom igen nu. Oh! Men bakom oss. Okej. Okej. Då borde den vara jättenära. Oh! Okej, jag kommer. Oh, fy vad rädd jag blev. Jag fick kissad. Det är nog det konstigt sätt jag letade efter en så här en stronghold någonstans. Hur gör man vanligtvis? Jag brukar bara hitta där pärlan åker neråt liksom. För då är den precis under. Och det var typ... Oh, vänta! Nej, det var inget. Åh, har du hittat det? Oh! Här nere är det. Ja! Yes! Äntligen. Win. Åh! Hej! Woho! Okej, det är sönder allt. Aj. Wow! Hörrni,
En sak, köp och undvik hugga så många sådana här väggar ni kan. Ja, för då kommer det vara silverfish. Silverfish, ja. Jag tänker vi ska försöka undvika det. Ja, så håll upp, eller jag tror att det blir bäst. Ja, det fanns en knapp på andra sätt. Men det brukar finnas loot i de här strongholdsen, va? Ja. Okej, nu är jag snart typ på facklor igen. Ja, jag har typ slut också. Jag gav typ... Här är den! Vänta, hittar du? Den direkt. Yes! Yes! Och skönt, nice. Så här, alltså för mig brukar det vara så att det tar inte lång tid att hitta själva stronghold, men det tar lång tid att hitta portalen, för det är så mycket gånger, men det går säkert bra. Och det var en i också, har vi tillräckligt? Ja, och vi förlorar en. Det var precis nog. Yes! Alltså gud vad tur. Okej, sängen. Ska vi sätta oss? Ja, sängen. Är ni redo? Yes. Okay. Lägg ut dem på första. Bam, bam. Okay. All right. Ett, två, tre. Okej, okay, ja, ska vi ha splash potion? Japp, om ni ställer här. Japp. All right. Okay. Då kör vi. Woo! Oh. Wow! Är vi mitt ute i... Ja, det är vi. Okej. Okay. Japp. Okej, okay, akta. Okej. Okay. Åh, där har vi ändedraken. Okej, kör vi. Vad konstig. Ja, det var där borta typ. Det var jättekul typ. Ja. Mm. Akta Enderman. Vi får se vad hon är på för mör idag då. Hon verkar ju ganska arg. Ja. Det är dags att börja sönder de här sakerna nu. Japp. Japp. Jag tycker att vi har kört. På dem vi ska... Jag bygger upp den här då. Jag tänkte precis säga det. Jag tycker att du inte ska klättra upp för du har så... Alltså du har bara Iron Armor jämfört med oss. Jo, men jag har fortfarande Splash Potion of Falling-grejen. Ja, ah, just. Det räcker ju 4 minuter så det borde vara lugnt. Ja, men det är bra. Okej. Där uppe igen. Yes. Nej, jag missade. Kom igen, Ambo, vi tar den. Yes. Snyggt. Yeah. Är den där? Ja, det är. Okej. Jag råkar skjuta draken. Är det någon vi borde klättra på nu? Nej, det är. Nej, vänta, jag tror inte igenom där. Jag tror jag bara skjuter på ingenting. Här uppe finns den. Okej, vänta, där uppe är jag klättrar upp här. Det här går ju väldigt snabbt ändå. Alltså, det är... Ja. Förvånansvärt snabbt och bra. Okej, så okej, den hela sig fortfarande. Det är någon kvar. Ja, oh, det är den här uppe. Jag tar den. Jag råkar skjuta dig. Jaha, okej, okay, då klättrar jag upp. Ja, där igen, jag tar den. Ska jag bygga upp den där annars? Det är lugnt, jag får den. Så. Okay. Ah, nu är det bara dags. Japp. Yeah. Attackera den. Åh, jag kommer dö. Jag aktar dig, va? Jag ser jag låg. Jag har fortfarande feather, va? Ja, det är jag. Kolla ni, jag är en drake. Jag flyger. Kom igen. Nästan halvvägs. Oj. Alla endermän blir arga. Jepp. Vi borde kanske tagit pumpkins. Ja, jag tror att det är lugnt. Ja. Kom igen, enderdraken. Jag sköt rakt in. Fram. Jag tror vi var lite för mycket beredda för det här faktiskt. Ja. Ja, jag blir slagen av en enderman. Åh, ambo. Lägg ut vatten. Okej. Okay. Okej, okay, tack. Kom igen, hon har mindre än hälften kvar. Mer. Eller feather, so falling. Aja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 j. Någon dödade mig nästan. Vänta va? Oj. Det var någon av er som sköt en pil på mig. Ja, jag vet inte vad det var, men förlåt om det var det. Kom igen, landa då så vi kan slå dig. Ja, kom ner. Ja. Kom ner lilla draken. Duktig tjej. Aj. Okej. Slå det! Yes. Nästan, bam! Yes! Yes! Vi besegrade änderdraken! Och nu får vi XP! Ja! Yay! Hey. Level 45. Level 48. Inte så illa, va? Att vi bara... Har någon pisten som jag ser? Sådär, stor ägget. Okej. Sådär. Wow. Ni kan få hålla i det så ni får achievementen. Okej. Okay. Yes. Jag ser inte att det var ett achievement ens, men det är nice. Hey. Hörrni, bra jobbat. Ja, hörrni, då har vi alltså tagit och besegrat Enderdraken en gång för alla här på Minecraft Rämvärlden med kamraterna. Hörrni, glöm inte att gå in på Olof och Ambos kanal om ni vill se deras vi på den här videon. Och såklart prenumerera samt på ringklockan på alla våra kanaler så ni inte missar några av våra framtida videos. Och tyckte du om dagens video så får ni jättegärna ta och lämna like nedanför. Så hörs vi imorgon i nästa. Och vi kommer såklart gå och utforska i End i nästa Minecraft-video. Hejdå! Woo!